Hello, så, jag vill presentera mig för att jag gick bort min förra Facebook. Den blev helt borttagen av någon freaky konstig anledning. Så nu är jag här igen. Försöker hitta 5000 vänner igen. Det är ett jävla fucking jobb alltså, att hitta 5000 vänner. Så jag får väl börja gå in i den här gruppen då och se om det finns några som vill bli min kompis. Helst så skulle jag vilja ha sådana här konstiga kompisar. Jag är inte den där personen som gillar normala människor. Jag vill att man ska vara så freaky som möjligt. Ja. Alltså jag gillar sådana här personer som har olika psykiatriska diagnoser. För det tycker jag, sådana människor är mycket roligare. För de är inte ett dugg normala. Jag tror jag gillar människor som har ADHD och bipolär sjukdom. Så om du har de sjukdomarna så vill jag gärna bli din kompis. Så skicka gärna ett meddelande till mig. Och ja, med din kompisförfrågan får vi se ifall du passar mig. Oj, oj, här kommer första som vill vara vän med mig. Här är vän och gymkompis på avstånd. Han har ADHD och full energi. Ja, det gillar jag. Alltså, jag har ju inte diagnosen ADHD, men jag är ganska energisk. Oftast. Men ibland är jag lugn också. Det beror på vad jag gör, och vem jag är med och vilket humör jag är på. Liksom. Så det är ganska olika. Ibland så tror jag att jag är typ 10 olika personligheter. Så min diagnos kanske är att jag har multipla personlighetsstörningar. Jag tror det är min äkta diagnos, tror jag. Okej, okay. Ja, tjena, hur är läget med dig? Ja, men det är bra med mig. Jag blev medlem på Facebook för typ ett par timmar sedan. Bara för att min gamla blev borttagen. Och det är så jävla jobbigt. Så nu får jag vara helt seriös. Liksom. Fast ändå så oseriös på mitt sätt. Men inte så. Man får ju ha kläder på sig. Och jag vet inte, jag överskrider gränserna varje gång. Varför tar han bort den? Nej. Aha. Alltså man vet ju inte var gränserna går här på Facebook. Jag tycker det är helt sjukt hur Facebook fungerar egentligen. Alltså, jag såg bara på natten att min Facebook hade blivit borttagen. Och det kändes jättehemskt. För jag hade nästan 5000 vänner. Så jag blev ju deprimerad dagen efter. Och mitt liv blev helt tomt och jag började gråta och sånt. Och så skickade jag mess till de få vännerna jag hade och alla möjliga människor. Jag trodde att jag skulle få, alltså jag skulle behöva psykiatrisk hjälp bara för att min Facebook blev borttagen. Det är ju helt sjukt. Alltså man bara, alltså man, folk borde veta hur mycket Facebook påverkar ens känsloliv. Mitt påverkar det asmycket. För mitt liv är på nätet. Jag existerar nästan inte annars om jag inte finns på nätet. Och det är nog många som fungerar så. Och det har Facebook inte respekt för. Och det tycker jag är fel. Örentis är säkert en gymkompis. Ja, det gör jag med. Men det är svårt. Alla är så jävla lata. Jag gillar inte lata människor. De bara, ett reps och vad trött jag är. Ja, men då kan du gå hem igen då. Man kan ju, ska ju köra tills man spyr typ. Då är det äkta träning. Ja, okej. Jag vill ha fler tittare. Men ja, det här var väl bara en enkel liten presentation av mig. Och säga typ att jag är tillbaka och att jag söker vänner och så. Ja, det är bra. Gymma tills jag nästan kräks. Ja, men det är bra. Det är en bra stil. Det gillar jag. Jag har ju aldrig spytt någon gång, men jag skulle gärna vilja spy på gymmet för då vet jag att jag har gjort bra ifrån mig. Det är mitt mål att spy på gymmet. Är det.
Nej, det är bara mitt artistnamn som är Sanna. Jag heter Sofie, för man måste ju heta. Jag heter Sofie egentligen. Men jag söker. Kolla mina fötter. Det är bra för jag som är fotfetischister. Jag söker vänner som har ADHD och bipolär sjukdom. Och som är överaktiva. Och som inte är underaktiva. Som inte är lata. Inga slackers vill jag inte ha. Jag söker så här gympolare och partypolare. Ja, det är det jag söker. Jag kommer inte på något annat som jag söker efter. Jag vill ha någon som jag kan gå på spa med också. Och som jag kan shoppa kläder med. Och så någon som jag kan meditera och köra yoga ihop med. En sån polare vill jag ha också. Ja. Nu ska jag läsa här vad folk skriver. Kär tjej, och kanske lika trevlig som hon ser ut. Jag köpte mig framför min orka och träningsverk i smilegroparna. Vad kul. Kul att jag får någon att smila. Det är inte varje dag. Jag brukar få folk att gråta annars. Ja, jag ser att det är folk som känner igen mig här. Försöker ha en annan stil än den jag har förut. Jag vill inte vara för sexig. Så då kör jag en annan slags stil här. Där man får inte vara sexig på Facebook. Jag får köra den här stilen istället. En lite mer coolare stil. Have my own little style here. Ja, det är många som har så här ADHD ser jag. Men köra yoga, det är då för de som har ADHD faktiskt, för att då rör man ju på sig. Liksom. Så det passar jättebra. Man kan köra värsta power yoga, kundalini-yogan. Det är också kul. Alltså i den här veckan har jag gymmat 7 dagar i veckan. Och imorgon ska jag börja 2 pass om dagen. För det kan jag bara göra 2 veckor, sen ska jag ju ha en bröstförstoring. Och då kan inte jag träna på riktigt på 4 veckor. Men jag kan ju ta promenader och sånt där grejs. Och meditera. Men jag kan ju inte träna på riktigt för 4 veckor. Då får jag ju typ köra benpass 5 dagar i veckan då ja. Lite svårt att köra överkropp när jag har gjort. Fattar man? Ja. Nu är det någon som skriver att han bor på en gård på landet. Ja, men det är nice. Men jag gillar inte hästar. Men jag skulle kunna tänka mig att försöka prata med hästar. Alltså försöka lära mig så här djurkommunikation. Det skulle faktiskt vara intressant. Ja, jag ska göra större bröst, ja. Jag har 1050 cc nu och jag ska ha 1500 cc. Nej, alltså jag är helt normal nu. Jag är inte hög. Alltså jag är sån här när jag är normal. Alltså om jag skulle vara hög, då skulle jag varit ännu mer crazy. Skulle jag varit på golvet och svävat och trott att jag var i rymden. Så jag är helt normal now. Ja. Är det några som har några roliga frågor eller? Så jag inte blir uttråkad och avslutar och går och lägger mig. Det är egentligen läggdags nu, för jag längtar redan till gymmet imorgon. Så, fan, ska jag gå och lägga mig för att gymma imorgon eller? Men så många killar har inte skrivit. Men ja, vi får se. Nej, jag har inte nytt namn, jag har bara nytt konto. För att mitt andra blir så här borttaget som vanligt, för att jag överskrider alltid gränser, vart jag än är. Så jag ska försöka vara normal. En normal, vettig tjej är mitt nya mål. Så jag hoppas att jag lyckas med det nya målet. Att vara en vettig, normal tjej. Med gränser. Eller hur? Jag har väldigt mycket kläder på mig, men jag tänkte jag måste ju vara normal här. Så. Vad jag tycker om norrlänningar? Jag fattar inte deras dialekt.
Det är det jag tycker om norrlänningar, att dialekten är lite skum. Jo, jag har gränser annars. Det är väldigt mycket jag inte gör. Ja, nytt konto, ja just det. Ny medlem på FB. Nej, du vet, jag har inte haft FB i hela mitt liv. Och nu kom jag in på Facebook och upptäckte en helt ny värld. Shit, undrar hur Facebook fungerar. Undrar om alla kommer bli mina kompisar på riktigt. Jag har knappt några kompisar på riktigt. Jag vet inte om någon har några kompisar på riktigt. För att det känns som att alla bara går runt omkring och skapar relationer utan att det betyder någonting i verkligheten, märker det som. Så är det. Så ja, det är väl så man ska. Jag tänkte så här, jag brukar ha typ relationer som betyder någonting, men det verkar inte alla andra ha. De verkar bara typ gå runt och lära känna folk utan att det betyder något. Så det kanske är så man ska göra. Då kanske man inte är lika ensam, menar jag. Japp. Ja, har vi några andra roliga frågor nu då? Vad tycker du om min nya stil här med kepsen och mina rosa kläder? Jag ska nog köpa lite fler. Det här är mina chillout-kläder. Innan jag ska gå och lägga mig. Då chillar jag i sängen så här. Kör live. Tills jag somnar. Ja. Jag kan ju vara bimbo i chillkläder också. För det är väl, ja, det finns väl de som gillar att man är en bimbo helt enkelt. Det finns ju säkert sådana killar. Det kan vara lite hur som helst. Jag har ju multipla personligheter. Så kommer fram en personlighet lite då och sen kommer det fram en annan. Så det är bara att välja vilken personlighet jag ska vara. Whoops. Japp. Jag ska ta med den här visande sexiga hår. Jag måste göra något mer med håret. Jag skulle vilja ha typ rastaflätor. Eller så vill jag ha dreads. Och det har jag typ snackat om typ i ett par år nu. Men någon gång så måste jag göra verklighet av mina drömmar som jag har. Då kommer jag ha en helt annan stil. Man bara, oj, skaffa dreads, då blir jag värsta hippien helt plötsligt. Då måste jag typ låtsas att jag är en hippie. Fast det är jag ju egentligen inombords. Utan att någon annan vet om det. Alla tror att jag är en bimbo, men jag är en hippie egentligen. Jag är en bimbo-hippie, är jag. Jag har min egna stil. Ja. Men det är ingen som kommunicerar med mig just nu. Jag kanske ska köra live på min sida. Fast jag har knappt några vänner där. Måste ha nya vänner. Den här gruppen var inte så stor. Jag måste ha en grupp som har fler medlemmar. Så. Jag har yogabyxor på mig. Som ni ser. Jag gillar mitt smink idag. Mina ögonbryn blir assnygga av min ögonskugga och mina läppar blir fina idag. Min näsa. Alltså jag är lite så här ego-narcissist av mig. Men jag gillar att kolla mig i spegeln, kolla mig i kameran och typ beundra mig själv. Det är inte så många som gillar det, men jag står för att jag gillar det. Liksom. Och det är inte för att jag inte alltså jag ogillar inte andra, men jag gillar mig själv. Liksom. Så. Men det är inte andra som accepterar ett sånt beteende. Ja, nej, men nu funderar jag på att, jag vet inte, ta med min tröja kanske. Min rosa tröja, jag har aldrig rosa på mig. Men jag brukar ha svarta kläder på mig. Men jag borde bli en mer färgglad människa så att jag inte blir så deprimerad. Jag är inte deprimerad, men jag var deprimerad i onsdags för att min Facebook togs bort. Det var sjukt. Så det nästa stora steg i mitt liv som jag väntar på. Ja, det kommer ju vara mina pappa då. Som kommer förstoras. Alltså det känns som jag snackar om mina pappa typ hela tiden. Alltså jag måste ju ses som världens typ dummaste bimbo.
Jag tycker att man kan vara smart och dum på samma gång. Liksom, man kan väl så här motsäga sig själv ibland. Eller? Ja, det tycker jag. Fast det är många som tycker att man ska vara en och samma person hela tiden. Men det tycker inte jag. Jag tycker det är tråkigt. Så jag tycker, idag är jag en person och imorgon kan jag vara en annan. Gud, nu känns det som att jag typ pratar med mig själv, så det är ingen som skriver någonting. Det känns lite pinsamt. Åh, jag fick ett hjärta där i alla fall. Ja. Och nu kommer in lite fler här. Och nu kommer det mindre. Det här är mitt sexiga jag. Mitt ansikte. Jag tycker faktiskt mina läppar är för små. Jag vill ha större läppar. Jag vill ha så här. Jag vill ha såna här läppar. Såna läppar. Så jag ska nog förstora dem typ i om en månad. Så ska jag gå till kliniken och säga att jag vill ha såna här läppar. Då ska jag göra så här. Hej, jag vill ha såna här läppar. Kan du fixa det till mig? Såna läppar, ja. Det tycker jag är sexigt. Och så kan jag gå runt så här. Bara, utan att göra mig till. Det vill alla tjejer egentligen. Fast de vill inte erkänna det. Men alltså en sak. Alltså det finns ju de tjejer som blir så här helt. Alltså jag märker så här att tjejer kollar snett på mig ibland på gymmet. För att jag har så stora bröst. Och för att jag går sminkad på gymmet. Och för att jag har parfym på gymmet. För att jag inte vill sticka svett liksom. Och då ser jag liksom att en del kollar. Alltså tjejerna kollar snett på mig. Inte killarna. De kollar så här glatt på mig. Men tjejerna kollar så här bara. Som om det vore något fel att ha silikonbröst. Då kan ju de också skaffa silikonbröst om de liksom blir så avundsjuka på det. Så jag tycker det är lite jobbigt att folk tror att man är en person fast man inte är den personen. Liksom. Så jag får ju typ motbevisa mig hela tiden.